vi alla fångar var ute på vår gemensamma rastgård såg jag en del besökare komma. En fånge frågade mig ifall jag ville vara med och spela fotboll. Trots att jag inte var särskilt fotbollsintresserad eller bra på att spela ställde jag ändå upp denna dag. Fotbollslaget Kalmar FF besökte fängelset för att spela mot oss. Trots förlusten tyckte vi alla ändå att det var roligt att spela mot de professionella männen. På kvällarna satt fångarna oftast i korridoren, men ingen i personalen kom. De höll sig undan för de märkte att inget sådant varit populärt bland fångarna. En kväll satt även jag i korridoren och en fånge satt bakom mig. Han fick besök av sin assistent. Jag kunde inte låta bli att tjuvlyssna på vad de två pratade om. Fången som satt bakom mig hade dödat sin fru inför ögonen på deras dotter. Nu engagerade sig assistenten för att ordna ett möte mellan honom och dottern. Av allt jag hörde som sades bakom min rygg äcklade jag mig över livet. Kort efter tänkte jag på Anders. Jag tänkte att ingen av dessa människor inom kriminalvården engagerade sig i mitt fall och kom på idén att jag skulle träffa honom. Bara ett par veckor efter på kvällen hörde jag en vakt ropa i en högtalare. I besök till Johansson. Då såg jag samma man skynda sig till vakten. 2 timmar efter var han tillbaka och jag passade på att fråga honom hur allt hade gått. När jag frågade var han helt i tårar full av ångest. Till sist lugnade han sig och berättade att hans dotter kommit på besök och sagt att hon förlät honom för vad han gjort mot hennes mamma. Ytterligare 2 nya månader gick och nu var det dags för min 3:e permission. Den stora friheten började att närma sig. Jag ansökte om att få flytta för sista gången. Nu valde jag Växjöfängelset, en så kallad lokalanstalt med mer möjligheter och fler permissioner. Platsen var för mig bekant sedan tidigare. Denna dag fick jag åka tåg för att inställa mig och slutföra mitt straff. Redan då jag anlänt fick jag ett rum och jag märkte att inget var förändrat. Samma gamla personal jobbade och de kände genast igen mig. Fångarna sysselsatte sig med att sy postsäckar på dagarna. De fångar som satt på Växjöanstalten hade begått enkla brott. En och annan fånge kröp in i fängelset för att helt enkelt fly sitt missbruk och att på sådant sätt framöver ordna sitt sociala liv ute i det fria. Före jag inställde mig skickade jag in en ansökan om att få börja studera på Växjö Linnéuniversitet. Jag ansökte om att få läsa politologi. Ämnet valde jag avsiktligen för att jag framöver ska kunna vägleda mig bättre i vårt samhälle. Med kunskap i politik hoppades jag lättare kunna förstå mig på vad för samhälle vi lever i. Jag tänkte på ifall jag framöver skulle behöva skydda mig mot elakt folk. När jag nu utsattes för mer smällar var jag bitter, men ilskan jag lagrat inom mig riktade jag aldrig mot vanliga människor. Trots det obehag jag mött genom livet mindes jag ändå dagarna då enkelt folk som stod mig nära hjälpte mig. Till sist lugnade sig allt och jag frågade mig själv, ska jag plötsligt vara en politiker? Jag kan omöjligtvis vara en av dem. När jag nu flyttat tillbaka till Växjö med endast veckor kvar av mitt straff beviljades jag så kallad frigång. Frigången var endast för de fångar som skulle iväg för att studera eller jobba. 2 gånger i veckan lämnade jag fängelset och gick ut. Jag fick delta i en del obligatoriska föreläsningar som jag haft på mitt schema. Böckerna jag inhandlade för egna pengar tog jag stolt under armen. Ibland tog jag endast med ett anteckningsblock. Mitt psyke började återhämta sig då jag lyckades ta mig igenom allt det svåra. På dagarna när jag besökte universitetet träffade jag friska, normala i människor. Innan jag påbörjade studierna träffade jag en äldre man och det var han som lät mig läsa på universitet. Mannen jag träffat var statsvetare och jag lovade honom att jag skulle komma att ta min examen. De 2 sista veckorna före frigivningen gick jag på föreläsningar. På morgnarna när jag lämnade Växjöfängelset stördes jag oftast av vakter. En del som släppte ut mig stod vid ytterdörren och flinade åt mig. Det hände att jag blev kallad för professorn, men inget av det lät jag mig provoceras av. Ju mer de mobbade mig, ju starkare blev jag. Min sista permission ägnade jag åt nöje. Jag besökte Mohammeds restaurang som jag besökt i alla år. Denna kväll träffade jag Marianna och vi bekantade oss ganska snabbt.
Hon var vacker och underhållande, så vi bestämde ett nytt möte. Jag talade aldrig om att jag avtjänade ett fängelsestraff. Redan att vi möttes visste jag att vi två inte skulle ha stor möjlighet att träffas mer. När endast ett par dagar återstod av mitt straff ansökte jag om att få komma ut och ordna med mitt boende. Jag ringde skolans egna studentcenter och de erbjöd mig ett rum. Plötsligt blev det bråttom och jag tvingades att komma ut för att snabbt skriva på kontraktet. Trots att det återstod endast dagar kvar av mitt straff avslog kriminalvården min begäran att få komma ut. Det var knappt med tid till att överklaga beslutet och jag tvingades att överklaga per telefon. Jag lyckades få min permission och kom ut till sist. Mitt fortsatta liv i frihet blev en lång period av studier. Det studentboende som jag ordnat låg nära mitt universitet. På morgnarna efter att jag vaknat gick jag på de obligatoriska föreläsningarna, släpande på mina böcker inne i en plastkasse. Just då kände jag att jag hade lyckats med det positiva, att slita mig loss och ta mig igenom allt på egen hand till något nytt. Skolan jag dagligen besökte gjorde mig allt mer stark och studierna gav mig inget utrymme till att tänka på annat. När jag läste min första termin i statskunskap och blev klar saknade jag gymnasiebetyg i engelska. För att fortsätta ett steg högre upp tvingades jag även att läsa in det ämnet. Ganska snart bestämde jag mig för att läsa engelska på kvällarna. En kvinnlig lärare som jag kommit i kontakt med på komvux och som låtit mig att tentera av svenska ordnade en skolplats åt mig. Ju längre jag kom in på kursen upptäckte jag att tiden var knapp för att jag skulle hinna bli klar. Då bad jag min lärare att tentera av även engelska. Trots att jag inte fullt ut lärt mig det ämnet lyckades jag ändå att få ett betyg till sist. När sommaren var över fortsatte jag att läsa min andra termin i politologi. Jag läste på så kallad 40-poängsnivå. När mycket inom skolväsendet ändrat sig blev även mina poäng omräknade till 30 poäng per termin istället. I politologi läste jag många olika kurser. Skolan gick bra och studierna klarade jag av exemplariskt. Till sist fortsatte jag att klättra i högre upp steg för steg. Den tredje terminen som jag läst kallade man för 60-poängsnivån och i kursen ingick att skriva en C-uppsats. Jag kom på tanken att jag kunde skriva om Jugoslavien då inbördeskriget bröt ut och uppsatsen jag valt blev till nytta för alla. Efter att jag skrivit om Jugoslaviens statsskick och jämfört det med en del andra demokratier förstod jag mig bättre på vad för land jag fötts i. Jag förstod att det landet jag tvingats lämna inte haft fullständig demokrati. Ju mer jag läste desto mer förstod jag mig på politik. Jag lärde mig att vissa kriterier alltid ska finnas i ländernas statsskick ifall de ska kallas för demokratier. Till sist kom seminariet och min C-uppsats blev godkänd med beröm. När jag avslutat tredje delen av kursen i statskunskap kallades jag till ett samtal hos mannen som skrivit in mig. Det var han som givit mig möjligheten att läsa på universitetet. Endast han och jag visste att jag kom från ett fängelse. Denna gång var jag orolig för att jag begått något fel i mitt skolarbete. När jag kommit in på hans rum inledde han sitt första samtal med att poängtera att jag var en bra elev och därefter frågade han: "I vad tänker du göra framöver, Rengel?" Just då ville jag klättra ett steg högre upp för att läsa en magisterkurs. När jag nämnde min plan för honom sade han: "I Rengel, det är bättre om du byter ämne till något annat. Tänk på din bakgrund. Det kan bli svårt att få ett jobb inom politiken framöver." Genast blev jag misstänksam, men jag insåg att mannen jag talade med faktiskt hade rätt. Kort efter bytte jag statskunskap till psykologi. En kväll när de flesta av mina studentvänner åkt för att festa gick även jag ut. Jag besökte Mohammeds restaurang som jag alltid besökte. Redan då jag kom in såg jag Marianna dansa nära mig. Stundvis tittade hon på mig och jag såg hennes sura blick. Genast förstod jag att jag sårat henne för jag lovat henne att träffas. Det hon just då inte visste var att jag satt i ett fängelse inlåst med begränsade möjligheter att ringa, men även att komma ut. När kvällen närmade sig mot natten bestämde jag mig för att gå hem. Just då bodde jag inackorderad med 6 andra studenter.
Huset vi bodde i låg vid Växjösjön som landstinget Kronoberg nyttjat tidigare. På morgonen innan jag vaknat överraskades jag av besök. Den som kom och besökte mig var Marianna jag träffat under kvällen. Hon begärde att få veta vad det var som gjorde att jag aldrig hörde av mig. Nu gick det inte att hålla något hemligt längre. Till sist berättade jag att det mötet hon och jag bestämt var omöjligt att passa, då jag hade mitt fängelsestraff att avtjäna. Inget verkade skrämma henne och jag undrade om hon hade hört mig rätt. Till sist förstod jag att det allra viktigaste för henne var att jag ändå haft min skola, då jag redan första gången vi möts berättat att jag läste. Själv var jag glad för att jag fått allt överstökat och att jag själv kunnat berätta vad som pågått kring det liv jag levt. Denna morgon stannade Marianna hos mig länge. Vi fortsatte regelbundet att träffas och blev snabbt ett par. Hon var vacker och jag ville träffa henne dagligen. Ganska snart flyttade jag till henne och kort efter gifte vi oss. Det var enkel vigsel i kommunalhuset och därefter träffades gästerna på Muhammeds ställe och åt en enkel måltid. Marianna blev gravid och sonen Axel föddes. Bara 2 år efter fick vi en son till. Marianna gav sonen namnet Johan och jag fortsatte att gå till min skola som förr. Jag hann komma långt i mina studier. Det var en tid då jag skrev på min C-uppsats i psykologi. Skolböcker som jag inhandlat var på engelska och det skapade vissa problem för mig. När jag inte förstod all text kom Marianna och hjälpte mig att översätta en del kapitel. På somrarna när skollovet kommit passade jag på att jobba. Det första jobbet jag fick var på psykiatrin. Ibland jobbade jag på Migrationsverket. Kriget pågick för fullt i mitt ursprungsland och många människor på flykt sökte sig till Sverige. Ibland var det svårt att hitta något jobb och jag tog de jobb jag hittade. Ganska snart var jag klar med skolan och jag fick en filosofikandidatexamen. Nu var det dags att hitta ett riktigt jobb. Trots utbildningen och allt letande fann jag aldrig något jobb. För att kunna bidra ekonomiskt hemma tvingades jag till att hitta andra och nya vägar. Ibland sålde jag en del prydnadssaker som en bekant köpt in. Det var även hans sätt att försörja sin egen familj. Ragnar jag kom i kontakt med hade sedan tidigare ett förhållande med Mariannas stora syster och de hade en son ihop. Det var en orsak att han ville hjälpa mig. Vid denna tidpunkt hade Marianna och jag varit tillsammans i 5 år. Ju längre tiden gick började livet vara sig likt det liv jag levt tidigare. En dag hände mig något märkligt. En vän kom i bilen för att hämta mig och vi skulle åka till staden tillsammans. Vännens bil bromsade plötsligt in vid ett stopp, men fortsatte att rulla. Först blev vi påkörda bakifrån med en kraftig smäll så att bilen jag satt i kastades ut på stora vägen. En bil kom körandes mot oss så att båda bilarna kolliderade. Skadan jag åtdragit mig vid olyckan tvingade mig att uppsöka sjukhusvård. Ganska snart konstaterade man att jag fått mig en så kallad whiplashskada. Olyckan som jag råkat ut förgav mig en lång sjukskrivningsperiod. När jag blev sjuk kom mer av det dystra livet. Att komma tillbaka till arbetslivet var helt omöjligt. Efter ett tag tappade jag tilltro till att jag någon gång skulle komma att vara frisk. Även familjen blev drabbad. Ekonomin fortsatte att vara ansträngd och allt blev bara värre. Räkningarna hemma staplade sig på hög och skadan jag åtdragit mig tvingade mig att gå på en del mediciner som en mörk del i min sjukbehandling. Periodvis försökte Försäkringskassan att rehabilitera mig och få mig att återgå till det normala livet. Allra helst ville jag komma tillbaka och jobba. När ett par år som sjukskriven gått verkade allt ha gått förlorat. Till sist erbjöds jag sjukpension istället. Efter allt som hänt mig tänkte jag lånade pengar, 500 000 kronor för att läsa, ska allt det där gå förlorat? Sedan tänkte jag på nytt, nu när jag äntligen förändrat det tidigare dystra livet, ska en trafikolycka sätta stopp för allt. Det var en tid då Marianna och jag flyttat till en ny bostad med högre hyra, vilket gjort att ekonomi hemma blev ännu mer ansträngd. Nu när jag flyttat från Växjö blev mitt liv ännu mer ensidigt. En kväll försvann Marianna och jag blev lämnad ensam hemma. Just denna dag var jag helt uttråkad.
Långt in på natten satt jag och väntade på att hon skulle komma hem. Marianne gick iväg för att tillsammans med sin syster fira bådas födelsedag. Natten hann ifatt mig och himmelen ljusnade. Barnen låg och sov i ett rum och den enda som jag hade att tala med var katten och mig själv, och jag tänkte, något märkligt måste ha hänt henne. Till sist kom Marianne hem igen. Redan då hon kommit innanför dörren insåg jag att hon var berusad. I vanlig ordning skulle frukosten serveras, men jag upptäckte att en del vi ofta ställde fram inte fanns hemma. Mataffären öppnade och jag bestämde mig för att gå och inhandla det vi saknade. När jag hade handlat och gick vägen hem såg jag en tidigare vän stå på sin balkong. Han tittade på mig och kort efter ropade han högt. Kom Rängel, jag ska berätta något för dig. När han vinkade in mig gick jag över vägen och besökte hans hem. Kort efter att jag satt mig ner berättade han en märklig story som krossade mig helt. Mannen jag nu mötte hade dagen innan varit på samma fest som Marianna. Han berättade att Marianna träffat en kille och att han tagit med henne till sitt hem. I det ögonblicket hatade jag vännen för att han berättade det. Då reste jag mig upp från stolen och gick skyndsamt till mitt hem. När jag gick tänkte jag på det värsta. Jag upptäckte att jag glömt att ta med maten jag handlat. Ganska snart var jag hemma. Redan då jag kommit in rådde tystnad och Marianna var hemma. Hon verkade ha förberett sig för att gå när jag var iväg och handlade. När hon stod i hallen läste hon av mitt ansikte och insåg snabbt att jag anade något. Hon förstod att hon var avslöjad. Det dröjde inte länge förrän hon försvann från hemmet. När hon gick tog hon med barnen så att ingen frukost blev serverad till någon av oss denna morgon. Redan då hon lämnade hemmet tänkte jag. Ska jag verkligen behöva vara ensam hemma? Då började jag anklaga mig själv för att jag inte kunde hålla saker hemliga. Först satt jag sorgsen och grubblade med tårarna som rann. Huvudet föll ner allt mer och gråten kvävde mig. Nu var jag inte stark och mottaglig längre för något mer. I allt det där tänkte jag, nu har även jag blivit smutskastad. Stor besvikelse kom så att hela jag stelnade. Efter ett tag lugnade sig själen, men jag upptäckte att Marianne tagit med båda våra telefoner. Till sist blev allt obegripligt så att även jag lämnade mitt hem. Jag visste inte vem jag skulle ringa. Till sist tänkte jag på min läkare. Det är nog bara honom jag har att ringa. I alla mina märkliga tankar mindes jag orden och dagen då han sade: ring mig Rängel ifall du någon gång behöver hjälp. Redan när olyckan inträffat och min hälsa havererat bekantade jag mig med min läkare. Sune kom från samma land. Han berättade att han var ett adopterat barn och växte upp med svenska föräldrar. När jag ringde Sune hoppades jag att han skulle svara och förstå mig. Sedan tänkte jag, tänk om han just nu är upptagen med sin familj. Trots all mitt tvivel kände jag ändå att jag endast hade honom att vända mig till. Till sist bestämde jag mig för att ringa, men tvingades först låna en telefon. En bosnisk familj bodde inte långt ifrån mitt hem och jag tänkte, vågar jag verkligen gå till människor jag inte känner och fråga om jag får låna telefonen? När jag samlat mod gick jag och frågade ifall jag fick ringa. Efter ett par ringningar på dörrklockan utanför öppnade min granne. En kvinna kom ut. Först stod hon vid dörren och bara tittade på mig. Tårarna som kom hindrade mina ord att komma fram. Kort efter lugnade jag mig så att jag lyckades fråga om att få ringa. När jag slog numret hörde jag endast en mängd signaler som tjöt inne i hela mitt huvud. Plötsligt svarade Sune. När jag berättat en del av allt som hänt mig sade han: jag kommer och besöker dig Rängel, håll dig hemma. Sune jag ringde denna dag har alltid stöttat mig i de regelbundna kontakterna jag haft med honom. Som ett adopterat barn förstod han sig på människor som inte har någon. Tiden efter trafikolyckan stöttade han mig och vi träffades även privat. Även nu kände jag att han stod mig så pass nära att jag vågade ringa honom. Kvällen jag ringde var han vaken och familjen firade någon högtid.
Redan vid inledning av vårt samtal hade jag svårt att förklara saker jag burit inom mig. Känslorna hindrade mig tala så att rösten och orden stundvis försvann. Min kväll var en av de längsta och ensammaste kvällarna på länge. Pengarna som vi avsatt för våra räkningar tog Mariana med så att det inte fanns några kvar. Det tog ett par timmar innan Sune kom. Han hade 9 mil att köra. Han var beredd på att lämna sin egen familj för en annan. Otåligt gick jag lägenheten runt och tiden gick oerhört sakta. Till sist satte jag mig i köket och väntade. Stundvis tittade jag ut ifall Sune skulle komma. Hopplösheten gjorde mig mer orolig, men jag fortsatte att vänta. Plötsligt såg jag en bil stanna utanför. Förardörren öppnade sig och en lång man kom gående mot huset och allt kändes tryggare. Redan då jag såg honom stå framför mig såg jag en 500-kronors-sedel som han kom med i en av sina händer. Det var något som han förberett redan under resans gång. När han stod framför mig räckte han fram sedeln till mig och sade: "I Taderängel, åk till staden, stanna inte hemma." Det dröjde inte länge förrän vi skildes åt. Innan han gick tog han fram 2 lugnande tabletter med uppmaning att jag skulle ta dem. Tabletterna svalde jag snabbt innan han gick och därefter lämnade även jag mitt hem. Allra först gick jag till grannen för att låna telefonen på nytt. Till sist ringde jag mig en taxi för att fly från allt det äckliga hemma. Denna natt var en av mina sorgligaste nätter och ett slut på Mariannas och mitt liv tillsammans. Trots att vårt förhållande tagit slut tvingades jag ändå tiden fram över att leva i vårt gemensamma hem. Jag var dagligen omgiven av tystnaden och jag hade inte lust att bo där längre. Mariana verkade tvivla på skilsmässan men insåg snabbt att kärleken och vårt liv tillsammans inte kunde tas tillbaka igen. Ju längre tiden gick blev det allt mer spänt hemma. Det fortsatta livet i vårt gemensamma hem liknade en kamp och en strid 2 människor emellan. Jag gick sorgsen runt om dagarna och märkte att barnen blev drabbade. För mig var det inget nytt att skiljas, endast en oviss väntan på ifall jag skulle fråntas 2 nya barn. Ju längre tiden gick präglades vårt hem allt mer av oredor. Mariana blev ofta stark. Dagligen gick hon lägenheten runt och gnällde på allt jag gjorde. Det var hennes sätt att krossa mig ännu mer psykiskt och att på sådant sätt självmant få mig att fly. Nu tvingade hon mig att fly från det hem jag en gång gladde mig att flytta in i. En kväll kallade Mariana på polis och begärde att jag skulle kastas ut. Polismannen som kom till vårt hem kände jag genast. En sommar när jag jobbat på en metallindustri kom han med sin tjej och de sökte sommarjobb. Denna dag blev vi alla 3 arbetskamrater. Nu när han blivit polis och kallad av Mariana att komma hem var det första han sade: "Vad är det som pågår?" Han undrade om något allvarligt hänt och frågade på nytt: "Har han slagit dig?" Frågan han ställde Mariana äcklade mig och jag tittade genast på honom. Då svarade Mariana: "Nej, det har han inte." Redan då han ställde frågan tänkte jag: det måste ha ryktats om mitt tidigare beteende bland poliserna. Sedan tänkte jag på nytt: finns det verkligen flera sår att öppna och få dem att blöda? När vi alla stod samlade i hallen sade polismannen igen: "Men han bor här." Då nickade Mariana med huvudet för att bekräfta detta. Till sist sade polismannen: "Då kan vi inte ta med honom." Sedan lämnade han vårt hem. När oredorna fortsatte hemma blev livet allt mer dystert och mig väntade en oviss framtid. Det dröjde inte länge förrän Mariana flyttade ut, men inte långt ifrån vårt hem. När hon flyttade tog hon med barnen. Jag lämnades ensam att leva i en lägenhet med 5 000 kronor i hyra. Tiden efter att hon försvunnit gick jag och saknade Axel och Johan. De hann växa sig stora och förstod allt som hänt. När Mariana flyttat ut tillät hon mig inte att träffa barnen som en hämnd för att vårt förhållande tagit slut. Kort efter att hon flyttat ut lyckades jag skaffa mig ett 4 månaders vikariat på Migrationsverket.
Hyrorna halkade jag efter med och även en del andra mindre räkningar. Ekonomin pressade mig allt hårdare. När allt blev för mycket tvingades även jag att flytta. Till sist flyttade jag ut till ett nytt hem bara ett par mil därifrån. Denna gång flyttade jag till ett mindre samhälle bortom allt det tidigare livet. Bara kort efter att jag flyttat bekantade jag mig med en äldre man från Bosnien. Vi blev snabbt vänner och han sysselsatte sig på dagarna med att ta hand om en plantage som bostadsstiftelsen anordnat åt honom. Oftast gjorde han eget vin på kvällarna och vi tog ett glas tillsammans. För mig blev min nya tillvaro ett dåligt sätt att bedöva mina starka känslor på. Snart gjorde även jag mitt eget vin och jag drack mycket av det på kvällarna. Det var en tid då inget kändes meningsfullt längre. Just då kände jag att jag misslyckats med allt jag gjort. Trots sjukdomen och skadan som jag åtdragit mig vid trafikolyckan sökte jag en magisterutbildning inom psykologi. Dagligen gick jag otåligt och väntade på ifall svaret skulle komma. I allt det där accepterade jag inte att sitta hemma. Jobbet som jag hade kvar på Migrationsverket var min glädje, men även ett visst hopp om att allt ska ordna sig. Dagligen gick jag för att jobba. Det var en bit att åka. På morgnarna då jag börjat jobba tvingades jag att gå igenom de flyende människornas integration för att de sedan skulle få sig en framtid i sitt nya land. Min uppgift var att utreda kommunernas förbindelser med staten för att ta hand om våra nyanlända. De kommuner som tog emot flyende folk förpliktigade sig i en så kallad integrationsplan att följa en del kriterier för att de sedan ska få ut visst statsbidrag. Oftast jobbade jag ihop med en kvinna. I vår gemensamma undersökning och utifrån data som jag samlat in upptäckte jag vilka kommuner som skötte sig och brydde sig om de nya människorna. När vårt jobb blev klart skickades en rapport till regeringen. På sådant sätt skulle våra högst uppsatta politiker få inblick i vad kommunerna gör för de pengarna som staten ger dem. I allt det där tänkte jag, plötsligt har jag blivit helt tillförlitlig hos myndigheter för att kunna ha ett sådant jobb. Ganska snart upptäckte jag att mitt jobb och drickande inte gick ihop. När jag satt vid min dator och skrev försökte jag avskärma alla onda tankar och koncentrera mig på det jag gjort. En dag när jag kom till min arbetsplats kallades jag till ett samtal hos min chef. Han läste i mitt ansikte vad för liv jag levde. Då förstod jag att det jobb han erbjudit mig och allt jag gjort krävde mer ansvar. När jag berättat en del av det som hände mig uppmanade han mig fortsätta och bara ta det lugnt, göra saker i eget tempo. Jobbet och min anställningsperiod på Migrationsverket närmade sig slut, men jag erbjöds att stanna. För att få en fortsatt tjänst tvingades jag att flytta. Den södra regionen som jag jobbade på planerade att stänga kontorslokaler i Alvesta och flytta all verksamhet till Malmö. Mig väntade en oviss framtid och jag valde att stanna hemma. Vad som mer återstod för mig var att vänta på ifall jag lyckades att komma in på magisterutbildningen. När jag kom hem efter samtalet med chefen låg ett brev hemma som antagningsenheten skickade. När jag sprätte kuvertet började jag läsa. Efter att du stått i kö som 5:e reserv kan vi erbjuda dig en plats på magisterutbildningen. En obeskrivlig glädje kom över mig och jag gick och besökte min granne. Vi skulle fira allt med ett glas vin tänkte jag. Det var sista gången jag drack och det var då jag gav upp mitt drickande. Trots att sjukdomen jag åtdragit mig inte förbättrat särskilt mycket gick jag ändå och läste på min magisterutbildning. Jag hade svårt för att koncentrera mig på skolarbetet, för mina tankar kretsade kring min förlorade familj. Nu blev det mycket att läsa. I själva kursen ingick att granska en doktorsavhandling, men även att skriva en egen uppsats. Dagligen deltog jag i de obligatoriska föreläsningarna och antecknade allt som nämndes noga. Ibland kände jag livets plågor komma och då blev det allt svårare att koncentrera sig. Till sist tvingades jag att ta en paus. Jag hann aldrig bli färdig med uppsatsen, men kursen jag påbörjade lyckades jag helt att ta mig igenom. Endast enstaka föreläsningar uteblev jag ifrån ibland. Marianna flyttade in till sin nya man. Det var samma man hon träffat på festen. Bara kort efter att de flyttat ihop blev hon gravid och de fick en son ihop. När Marianna och jag träffades hade hon redan en dotter.
De dagarna då vi pratade om dottern låtsades hon inte veta vem flickans pappa var. Allt mer kom sådan på tal hemma så att jag tvivlade på att den man hon pekat ut kunde vara flickans biologiska pappa. Flickan och mannen verkade vara helt olikt varandra. I ett helt år kom den utpekade pappa och besökte flickan. För det mesta stod han utanför. De gångerna han kom med en och annan present kunde han stå bra länge utanför vår dörr. Marianna vägrade att släppa in honom. Efter mycket misstänksamhet och en del diskussioner oss emellan gick Marianna och gjorde en faderskapstest. Allt slutade lyckligt och flickan fick träffa sin biologiska pappa. Trots allt som händer oss människor med en del olyckliga äktenskap, 2 föräldrar i gungning, vill vi alla ändå att barnen ska prioriteras. Det tysta distanserade kriget som pågick mellan Marianna och mig fortsatte i månader. Barnen använde hon som ett vapen, men till sist tillät hon mig att träffa pojkarna. Hon blev kvar i samma by med den 9 mannen. Vi bodde inte långt ifrån varandra. Lägenheten jag hyrde då vi separerat var bara några mil ifrån henne. Bara 1 år efter att Marianna skaffat sig en ny familj tog även hennes nya förhållande slut. Jag blev kvar och fortsatte att bo i en något mindre by där jag gick runt på dagarna utan att jag hade vänner. Mitt spontana och dystra liv bidrog snart till nya hyresskulder. Problem och ensamhet drev mig dagligen bort från hemmet för att söka nöje. För det mesta åkte jag till Växjö men undvek platser där ligisterna höll till. I 7 år hade jag vant mig vid att ha någon runt omkring mig så att ensamheten tvingade mig nu att fly för att inte vara isolerad. Ibland åkte jag för att besöka Vasa. Hon bodde på samma plats som tidigare. När jag besökte hennes hem påmindes jag om allt gammalt och tiden då sonen Anders och jag skildes åt. Vid ett av tillfällena när jag åkte för att besöka henne såg jag en uppsatt skylt vid vägen ställd utanför grannens hus. Någon hade skrivit att huset var till salu. När jag såg skylten tog jag genast upp det med Vasa. Jag hade räknat ut att om jag skulle lyckas med att köpa huset kunde jag endast göra det med Vasas hjälp. Denna dag lyckades jag övertala Vasa att följa med och söka ett banklån. Samma dag gick Vasa och jag och besökte banken. Redan då vi kom in mötte vi en banktjänsteman som dividerade med en mängd siffror. Trots min stora pessimism verkade banken ändå försöka hitta en lösning. Min tidigare inkomst på Migrationsverket skulle vara tillräcklig för att få ett banklån. Det banken inte kollade var ifall jag hade kvar mitt jobb. Jag beviljades ett lån för att köpa mig det hus jag pekat ut. Några papper skrev jag inte på och Vasa och jag gick iväg. Jag låtsades gå och fundera ett tag. Bara dagen därpå kom jag tillbaka igen. Jag var osäker och orolig för att banken ändrat sig. Jag var även orolig för att banken ansåg att summan var för stor och planerade att ta tillbaka lånet. Nu när jag dagen därpå kom ville jag inte ha ett hus och jag ansökte om att få låna en mindre summa pengar. Jag förklarade att jag haft för avsikt att köpa en bostadsrätt som ett billigare alternativ. När jag besökte banken på nytt blev även det nya lånet beviljat. Nu fick jag låna 50 000 kronor för att köpa mig en lägenhet i Växjö. Denna dag blev allt avklarat och jag gick för att betala min lägenhet. Samma dag som jag lämnade banken såg jag en lägenhet som var till salu. När jag nu köpt lägenheten flyttade jag in och det enda jag saknade var möbler. Allt gick oerhört snabbt och på bara en dag lyckades jag hitta en lägenhet. Priset var överkomligt och bostaden låg i utkanten av Växjö. Det var en liten etta på bottenvåningen med en uteplats. Dagen jag flyttade in såg jag att min lägenhet var nyrenoverad. Då tänkte jag, nu ska jag komma ifrån ensamheten och få bo i en stad. Bara ett par veckor efter att jag flyttat in besökte jag min bank på nytt i jakt att få låna något mer. Även denna gång lyckades jag låna och för pengarna jag fick köpte jag en del av det jag saknade. När allt var i sin ordning fanns det pengar över och jag tänkte, nu ska det firas. Jag ska kompensera allt jag gått miste om den tiden jag varit ensam. Samma kväll besökte jag Mohammeds restaurang där Marianna och jag träffades. Det var en mötesplats för en del människor. Denna kväll började jag dricka, träffa damer och jag hade råd med mycket.
Människorna runt mig gjorde mig sällskap hela kvällen. Då dök det plötsligt upp mängder av vänner, sådana jag inte träffat på bra länge. Pengarna jag oväntat skaffat mig gjorde mig synlig bland folket. De kvällar jag besökt samma plats och inga gäster kommit, satte jag mig vid blackjacken och spelade.